Wall Enberg junior, bankir. Jönsson, Charles Ingvar. Ajenämt. Mycket. Jag utgår från att ni är underrättad. Ja, jag delade ju cell med advokat Gottfridsson. Ja, stackars Gottfridsson. Mm. Han hälsade så mycket. Jaså, ja tack, tack. Advokat Gottfridsson antydde att det rör sig om ett kassaskåp. Franz Jäger, Berlin modell 32. Just det.